Vad fan, har jag tre teman på det? Ja, men tjena, god morgon. Då var man tillbaka här i bilen. Tada! Och jag måste tacka så sjukt mycket för all respons och feedback och all kärlek jag fick på min första video. I söndag så släppte jag min så här comeback-video. Jag är tillbaka, mina damer och herrar. Kidnappad, nyhetskanaler, upp och ner, hit och dit. Fan, det var askul. Jag tror i talande stund när jag spelar in det så ligger vi på 9:e plats på trending. Fan vad glad jag är. Tack så jättemycket allihopa, ni är fan bäst i hela världen. För några dagar sedan lade jag ut en story och frågade om ni ville se lite extra material som jag har tänkt att slänga. Min plan var ju att göra min comeback, eller man ska säga, alltså att komma tillbaka till YouTube 1 februari. Och vi testade att filma i januari, februari där någonstans. För att så här, vi hade planerat att här ska jag börja filma, så vi bokade in dagar, Goliath kom och filma, och jag var inte redo för det där, kände jag. Där och då var det så här, ja men fan, det här kommer bli bra. Men nu när man kollat materialet, jag är så jävla sliten. Och fy fan, alltså, det var bra att jag tog lite längre paus, alltså, helt ärligt. Under de här dagarna när jag spelade in massa grejer, så kommer jag att tänka på att jag har ju typ inte visat hur jag bor. Jag har ju bott på hotell i typ över ett år. Vadå, ska du bo på hotell? Jajamän, här bor jag. Hej Sebastian, och välkommen till ditt nya hem. Hallå, hallå. Ja, men här i poolen kan man ju ta ett litet avsvalkande bad efter att ha varit i bastun, kanske med någon brud sådär. Här kan du bli muskligare runt sommaren. Beach 2020. Ja, jag kör 2021 istället. Sådär, välkommen. Tjena, tjena. Okej, det här är då mitt boende. Jag har typ inte visat så mycket vart jag bor eller så här, hur jag bor. Det som är mest bäddat och städat är i sängen. För jag har städ varje tisdag. De kommer och byter lakan, handdukar, allting. Här är en bäddsoffa. Det är egentligen en soffa som står där, bordet där. Men Linus har varit på besök. Då får han sova i den här lilla sketna sängen. Här har vi min tv. 70-tums tv. Fett bra OLED. Vad är det för märke? Ingen aning. Men asbra tv. Varför filmar jag med mobilen när jag har min kamera här? Jag har ingen aning. Det var typ smidigare när jag öppnade. Här har jag massa kläder och skor och grejer. Mina är så här. Tjena. Allt så huller och buller. För jag var i Mariestad för ett tag sedan. Och då hade jag alla de där kläderna där i. Så det brukar inte se ut så här. Och den här. Vänta, jag ställer fan i ordning den här. Chilla. Jävlar, måste vi städa? Det är fan YouTube och grejer. Frågor på det? Nej, men ärligt talat. Alltså att bo på hotell har varit jävligt soft. Jag ska inte klaga. Och det var så här. Vänta, jag måste andas lite. Hur kan jag bli andfådd av att smälla ihop en soffa? När jag fick idén så här, okej, jag vill flytta till Stockholm. Istället för att leta lägenheter i 2-3 månader så pratade jag med Nishti, min manager, som bara, vi kan lösa att du bor på hotell. Du bor på hotell, kom upp om 2 dagar. Jag bara, okej, lätt. Alltså det är nice, jag har ju alla mina grejer här, jag har min tv, jag har min Nokko-kyl. Alltså allting finns ju, där är alla mina kameragrejer. Jag har ju verkligen gjort mig hemma stad. Jag vet inte alls om det är rätt ord. Men det känns bra. Jag har städ en gång i veckan. Det finns gym och spa där nere som jag har använt typ en gång. Men det finns. Det är en bra möjlighet om man vill göra sånt. När jag väl flyttar ut härifrån, jag kommer sakna det här. Jag har bytt rum en gång innan. Jag hade ett mindre rum lite längre bort. Eller bara typ en line. Nej, vad fan heter det? En korridor bredvid typ, kan man säga. Fast det är ju ditåt i och för sig. Aj, skitsamma. Jag bodde i ett annat rum som var lite mindre. Jag vill ha lite större, så då fick det bli det här. Hur ser badrummet ut, undrar ni? Jo, jag ska visa. Så här. Kolla vad grejer jag har överallt. Det ska inte se ut så här. Kommentera om du också städar så. Här har vi badrummet där jag skiter. Och duschar. Här har jag en sån här skotergrej. Och där har jag en till. Jag har 2 stycken för jag fick en extra av någon anledning. Jag kommer faktiskt inte ihåg varför. Här är en tavla som satt där. Jag tyckte inte den var snygg så jag tog ner den. Där är min tvättkorg. Här är ännu mer kläder.
Här har jag lite jackor och skit. Åh jävlar, jag har lite grejer. Men det är så jävla kaos nu när man bor på hotell. Det blir lätt att man blir så jävla bekväm. För att, så, ja, som nu, jag går liksom in med skor. Men man blir så jävla bekväm. För att det är inte jag som städar. Det är så skönt att bara kunna gå in och blippa sitt kort som man hemma. Det är väl typ exakt samma sak av lägenheten för sig, fast man har nyckel. Men här har vi i alla fall en TV. En till TV. Där har vi en till TV. Vad fan, har jag tre TV-apparater i det här rummet? Det har inte jag tänkt på. Här är förresten har jag en bowlingkägla. Ja, det var det. Jag har inte så mycket mer. Nej! Vad fan gör du med tjena. Dem? Tjena! Jag kör tango, bror. Tjena, brorsan! Tjena! Vad fan har du varit de här månaderna? Nej, jag... Fan! Håll nu på med det är in! Inte det är inte så mycket biljud och skit. Vi tar om frågan här. Nej, jag har ju inte varit så aktiv det senaste. Nej, fan! Jag ser ju fel! Hur gör man det här? Nej, helt ärligt. Jag har faktiskt haft jävligt mycket att göra. Jag har inte berättat vad jag har gjort förresten. Nej. Jag har ju blivit brandman. Jävlar, vad skick du har. Ja, jag vet. Men du, hallå. Zooma in. Vad är det här? Jag vet. Vänta, okay. kolla allihopa. Oj. Kolla på den. Oj, jävlar du. Oj, lugn nu, okej? Okay? It's time to shave. Fan, jag har aldrig rakat en annan människa. Så, klappa fint som mina katter. Är det skönt eller? Oj, där var det mycket, hörru. Ja, du är svälj. Jag vill ha det upp. Varför ska jag raka dig egentligen? Ja, vi har det är content. För typ, nej! Nu har vi det här vanliga problemet som man har i Stockholm och det är att hitta en parkering. Speciellt på Östermalm. Oh, det, är så... det är alltså kärnan då. Här då. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Va? Jag tror vi får stå här. Ej, hästar. Checka. Hallå? Jag är väl döv eller någonting. Nu ringer Nishti. Ska vi fråga Nishti? Är det 10 meter från korsning man får stå? Så vi får stå här tror jag. Hoppas det. Okej, hej då. Kommer jag bråttom nu? Ja. Fan, det är lyxigt här inne alltså. Ja. Du är ju här. Så jag gillar ändå att göra en sån här grej när det är så här ny start. Så jag tycker man ska unna sig en sån här sak. Vi ses i källan. Eller vi ses i källan. Vad fan säger du? Nej, nu ska låta dig slappna av, Bastian. God morgon, Bastian. Alltså, sånt här är välbehövligt. Alltså, man tror inte det när man inte har varit. Alltså, har man inte varit och gjort en sån här grej innan. Mm. Man tror inte att det är så här. Värsta grejen, typ. Fan, jag tänkte boka en tid åt dig på typ lördag eller något. Är det sant? Nej, ärligt, alltså jag tänkte ge dig det för att du är så snabb. Nej, men sluta. Nej, men jag lovar dig. Hur fan vad gullig du är. Jag går upp och så bokar vi en tid åt dig. Men wow. Varsågod. Så ja. Skål. Skål då. Ja, men verkligen. Woo! Jag vill typ inte ens filma för alltså, det här är så katastrof. Då tycker jag vi löser det. Ja, vi löser det. Hoppa! Ja, han är klar. Tack så mycket, Bobby. Bästa. Blunda. Alltid Bobbys hårspray. Det var sommarfräsch. Jag får fixa det själv. Jag vet att du gillar den där sista touchen. Ja, jag är alltid... Hårbund. Jag är alltid den som fixar mitt hår själv. Jag vet inte varför. Jag tycker typ det är nice. Kommentera. Är ni också sådana som gillar att fixa era hår själv? God pilla, Bobby. Öra. Nej, jag vågar inte. Varför inte? Du får göra det. Nej, jag vågar inte. Hej, Nishland, Pishland. Hej. Hej, kom. Vart är ni då? A-house. A-house. Mr. Cake House. Gå till Mr. Cake, det är på Östermalm. Okej. Okay. Men du får inte springa där, du får där. Ja, vi kommer.
Ja, jag är Nalla. Jalla. Hej! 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 Åh, jävlar! Tjena! Hej! Oj, är det mer folk här? Levande influencer. Oj. Två livslevande influencers är på jakt. Det är två livslevande influencers. Ja, det är som på savannen här. Tyst, vi jobbar här. Ska jag spela en trudelutt för dig, Bastian? Ja, men gör det. Vad vill du höra? Justin Bieber? Ja, gärna. Det är en liten remix jag gör, så kolla, det är normalt. Sen lägger jag till den här. Nej, det är väl så i originalet? Nej, eller? Är det inte så? Jo. Det är det, va? Så här spelar jag Justin Bieber. Vad fan, du måste öva Goliath. Ja, men det där är så jävla tråkigt. Klipp bort han. Giving the birds. Alltså. Det var fan fet alltså. Giving the birds.